inmarschen när lagen kommer in. Djurgården alltså i sina gula bortaställ och HBK då i sitt ordinarie blå-svarta hemmaställ. Och här har vi järnkaminer tillresta. Ni ser då, vi fokuserar direkt på vår match och våra lag här. Ni ser då alltså Halmstad sedan länge avskalat. Får ta nya tag. Djurgården, ja, nummer 13 ligger man på nu. Plats nummer 13 och Syrianska då 14 plats. Och ni ser Djurgården 4 poäng upp och i princip dubbelt så bra målkvot. Ja, till och med lite bättre. Bara det är ju värt en hel del. Skulle Djurgården vinna ikväll eller ta lika många poäng som Syrianska tar i Malmö, då är man allsvenskt även 2012. Bortalaget Djurgården kommer till spel med följande. Och då är det så här jämfört med Malmö-matchen. Sjölund då in efter avstängning, det är naturligtvis jätteviktigt. Janni Lyski däremot avstängd idag efter att ha fått sitt tredje gula i matchen mot Malmö. Och han saknas då alltså. Raja Laxo är med från start igen och går in på yttermittfältet. Kennedy Igboananike är också med från start. Jonsson startar då på bänken. Och så spelar då Igboananike ihop med dansken Agger. Och Magnus Persson, ny kamp bara 2 dagar efter matchen mot Malmö. Hur har Djurgården laddat om? Vi har haft ett ganska unikt, en unik förberedelse här. Vi har varit i Båstad sedan matchen mot Malmö och haft det väldigt bra. Både säkerställt vätska och sömn och mat och allting. Och dessutom fått vara ihop då. Så att, det känns riktigt bra. Så här in på höstsäsongens djup, är det mer kamp och hjärta än taktik som gäller i de här matcherna? Jag tror att det är en kombination. Det är som alltid. Det är klart att, nu har jag inte hunnit vara ute och titta på planen än, men det är klart att det är jättemycket hjärta. För vår del är det väldigt mycket just där, ja, innebörden av matchen och så vidare. Men det, jag bedömer det som att vårt lag har fungerat som bäst. Och när vi har vunnit några matcher är det när vi har kombinerat det här. Vi har ett lag som kan organisera sig bra och har blivit bättre och bättre på det. Men samtidigt tycker jag att när vi har varit riktigt bra så är det för att vi har spelat en bra fotboll och fått igång ett passningsspel. Så att, ja, vi behöver både och för att göra en bra match. Hur ska ni då uppträda här på Örjans Vall från start idag? Det gäller ju att sätta fart här för oss, att försöka ta ett initiativ, försöka utsätta deras backlinje ordentligt. Då. Sätta igång Kennedy ordentligt. Hemmalaget Halmstads BK kommer då med följande lag. Det är vissa förändringar. Jens Gustafsson gör ju en hel del satsningar på yngre spelare. Till att börja med dock ska vi säga att Magyar är sjuk och in då med Schwikstauskas på mittbacken. Han har ju desto mer rutin. Tudell står över från början idag och in då med Joakim Vrele får chansen från start för första gången i Allsvenskan. Det är ju en kille som Jens Gustafsson skulle tro på. En av de här unga spelarna, alltså Joakim Vrele. Och Jens Gustafsson, senaste 6 månaderna har ni haft yngsta laget sedan 94. Är det redan nu förberedelser inför 2012? Ja, det är ju en av de positiva sakerna att man vet sin serietillhörighet ganska tidigt inför nästa år. Om man ser det positiva så är det ju att vi förbereder oss inför 2012 redan nu. Målsättningen då för Halmstads BK 2012, är det omedelbar återkomst eller att bygga lite på sikt? Det måste vara att bygga på sikt, för att jag tror inte på att man åker upp och ner. För jag har spelat så mycket i Superettan själv så jag vet vilken svår serie det är att spela. Jag tror att det är viktigt att förstå att Halmstad bollklubb mår bäst av att ta sig tillbaka. Men inte på så snabbt som möjligt, utan på ett gediget sätt och med en klubb som är väl förberedd för Allsvenskan igen. Örjans Vall, vi drar igång matchen här där vi har alltså vår huvuddomare Mikael Arreus, Skövde, som ska blåsa igång den här kampen. Dömer för övrigt sin 27:e match i år. Han är den domaren som har dömt flest allsvenska matcher den här säsongen. Strax före då Jonas Eriksson och Stålhammar, våra mest renommerade domare den här säsongen. Josef fram mot Kennedy Igboananike. Och så skapar då Djurgården omedelbart en hörna i matchen. Matchens första hörna alltså till bortalaget. Josef med hörnan. Här då Daniel Sjölund.
Samtidigt så har vi en Djurgårdsspelare som ligger i offensivt straffområde, har ont. Spelet går vidare. Det är Kennedy Igbona Nicke för övrigt. Fick en smäll mot bröstet vad det verkar. Det är uppe nu och löper lite lätt igen. Bryter Jädler högt, kan slå en boll mot Joel Johansson som vinkas av offside. Joel Johansson avvinkad offside. Och vår assisterande är Daniel Gustafsson och Tobias Wern. Så vet ni det också. Toivio. Bildar alltså mittbacks par ihop med Emil Bergström idag. Raja Laxo slår en boll mot Kennedy. Viktor Ljung, en ganska bra boll mot Raskaj som kan sätta mot Sävarsson. Och så är ju Sjölund där och bryter rutinerat, läste han det hela. Jätteviktigt naturligtvis för Djurgården att Sjölund är tillbaka. Så här skapar man en hygglig målchans. Nikolaj Agger, dansken. Ganska fin lyftning av Petter Gustafsson där. Och Agger då med vänstern. Har ju spelat en gång i tiden i Djurgården, Magnus Persson. Faktiskt två sejourer väl. Var det i mitten på 90-talet först och sen 99-03 där. Innan han då kom tillbaka som allsvensk tränare. Cirkeln slöts, om man säger. Toivio tittar upp och har han för alternativ. Stauskas. Hemmelainen vidare mot Josef. Och här Agger. Nikolaj Agger. Får bollen för långt ifrån sig. Och Vrele. Joakim Vrele undan. Joakim Vrele är en av de här alltså som Jens Gustafsson vill bygga kring inför nästa år. Vi ger honom allsvensk rutin redan idag alltså. Görlitz. Ja, det är en fin boll av tysken Görlitz, men Marcus Olsson är offside. Flaggan kom upp tidigt. Linjemannen stod bra där också. Så säkert ett korrekt domslut. Jens Gustafsson, alltså tidigare U21-tränare i HBK, fick ut över efter Pep-klotet Ruiz i somras då. Och tänker långsiktigt med sitt HBK nu. Det handlar inte om att hasta. Givetvis tackar man väl inte nej till om man går upp redan nästa år, men att som ni hörde i förra intervjun, Jens Gustafsson vill verkligen bygga det här laget starkt till nästa gång man blir allsvenskt. Inkast Djurgården, bra jobb av Petter Gustafsson. Här är Sjölund till Gustafsson som klackar. Sjölund, här är vackert. Sjölund tar sig in. Snett in och bakåt, direkt skott. Nikolaj Agger. Ja, Djurgården öppnat piggast. Samtidigt känns inte HBK ofarliga när man gör sina omställningsförsök. Men Djurgården skulle nog må väldigt bra, inte minst mentalt, av att ta ledningen här på Örjans Vall. Vi ska veta det att Djurgården vann förvisso vårmötet hemma då. Eller var det i maj månad var det väl. Med 2-0. Ett mål inspelad just före halvtid och ett mål just efter halvtid. Segern skrevs till 2-0. Men innan det har faktiskt
Halmstad. 4 raka segrar och 9-0 i målskillnad på Djurgården 2 senaste säsongerna. Djurgården har haft ganska svårt mot HBK då under senare år. Sjölund. Raja Laxo ihop. Kamp mot Viktor Ljung. Är ju stark där Raja Laxo. Som där går omkull. Får med sig frisparken. Där är ju står bra till. Pekar omgående på frispark. Ja, det är en spelare som Magnus Persson måste vara mycket nöjd med. Han var ju inte med från start i Malmö. Persson sa innan matchen till mig att första gången han inte var med från start. Sen Persson kom då till Djurgården. Han har ju blivit betydligt mer allsidig som fotbollsspelare. Ni minns väl kanske hans debut. Var det 2008? Han gjorde 5 mål på första 6 omgångarna eller något. Nu gör han inte så mycket mål längre, men han har betydligt fler andra kvaliteter. Sebastian Raja Laxo. Mycket gult då inne i HBKs box. Mycket blått för den delen också. Och Larius blåser i sin pipa. Här kommer frisparken. Ja, det är lite smart bak mot Josef. Kan det komma ett avslut här? Hemmelainen. Rejält undan av Litauen Sverigstauskas. Marcus Olsson får väl med sig frispark i det läget. Kampen med Kasper Hemmelainen här. Vi kommer ju bevaka resultatet i Malmö. Vi kommer ha specialbevakning med grafik och pling och allt vad det är. Så får vi se vad som händer när vi summerar då ikväll runt 9-tiden. Förutsättningarna är alltså att Djurgården har 4 poäng upp till Syrianska och mer än dubbelt så bra målkvot. Skulle Syrianska mäkta med 4 poäng på de avslutande 2 matcherna som Syrianska har, Malmö och Gais, då kan alltså faktiskt Djurgården förlora med några mål i bägge matcher och ändå klara sig kvar. Det är ju värsta scenariot då för Djurgården att man förlorar, men då inte med så många mål. Givetvis vill man få det ordnat ikväll med egen maskin och tar man ikväll då lika många poäng eller mer som Syrianska tar i Malmö, ja då är saken klar. Sedan kan ju faktiskt Djurgården plocka ett par placeringar uppåt också. Och det är ju självklart en sporre det med. Men det är en svår match för Petter Gustafsson och kompani. Det är inte bara att åka ner till Örjans Vall och plocka hem poängen. Jag fick uppfattningen när Djurgården kom hit idag att de såg väldigt laddade och sammanbitna ut. Jag har ju faktiskt då på den här roadtrippen stannat kvar i södra Sverige och bott över i Båstad. Där man laddat batterierna. HBK i sin tur har ju varit spelledigt länge. Jag har kunnat träna på. Raskaj. Bollväl som bara Padem Boturé kan gå ut och klistra. Näst sista matchen då för Padem Boturé i Djurgårdsjön. Kommer tackas av på Stockholms stadion på söndag. Och det gäller ju då även Mattias Jonsson. Startar bänken idag. Han kan mycket väl få hoppa in. Raskaj, bra nedbröstat av Joel Johansson för övrigt. Här Görlitz. Det är unge Vrele som får tillbaks bollen här. Breddar ut, gör det fint till Järdler. Christian Järdler. Så en konstsparksförsök av Marcus Olsson. Lite utanför. Det är alltså bror till Martin Olsson. Han som gjorde målet, ett av målen i Helsingfors, ni vet, i EM-kvalet Finland-Sverige. Sävarsson. Här är Sky. Till
slarvigt. Möjlighet för omställning för Djurgården, men Igboana Nicke kom inte åt bollen. Viktor Ljung. Bra pass till Joel Johansson. Johansson. Och Halmstads första hörna i matchen. Utjämnat i den statistiken. Från bänken hos Elfsborg alltså till Halmstad, där Joel Johansson har levererat en hel del sen han kom tillbaks då till klubben han en gång spelade i. Angående Finlandsmatchen, där har vi ju Toivio. Mycket duktig i finska landslaget. Även Kasper Hemmeläinen är med. Nick Skarv känns farligt. Svikstauskas får dock inte träff mot mål. Sjölund. Gärdlö som går in och täcker inkastet till Djurgårdens. Senast Djurgården lyckades vinna här i Halmstad, det var sensommaren 2008. Då hette målskyttarna Komach och Dahlberg. Djurgården vann då 2-1. Just Marcus Olsson gjorde Halmstads mål då. Avvinkat offside. Har ju gått från klarhet till klarhet. Kennedy Igboana Nicke, 22-årige nigerianen. Vilken match han gjorde, inte minst i derbyt mot AIK. Fick faktiskt lämna Djurgården redan 2007 enligt mina noteringar här. Gjorde då 18 mål i Norrättan och 12 i Superettan. 30 mål på 2 år för Vasalund. Fick ny chans med Djurgården då 2010. Och tog den ju verkligen. 9 mål, varav 7 då på hösten förra året. Det var väl just Igboana Nicke som firar alla målen med en frivolt. Får se om man får göra några frivolter ikväll. Men som sagt, en jättefin utveckling på Kennedy Igboana Nicke. Bergströms boll. Hamnat ett inkast då för HBK. Christian Järler lyfter. Bergström kan väl bara täcka ut. Gör ju det. Rutinerat för att bara vara 18 år. Emil Bergström. Kom till Djurgården som 15-åring. Allsvensk debut mot Malmö FF på Stockholms stadion i april. Emil Bergström alltså. Inkastet Djurgårdens. Det är väldigt skickligt av Sjölund igen som vinner den. När kampen dessutom får iväg en hyfsad boll. Och här kommer ju ett läge. När Agger rusar fram, men det gör ju också Kalle Jonsson. Den här killen har verkligen gått från klarhet till klarhet. Kalle Jonsson, målvakten i Halmstad. Utsett till allsvenskans näst bästa målvakt i en Kanal Plus-undersökning. Bara en sån sak. Per Hansson blev utsedd till den bästa. Det är ju riktigt fint för U21 landslagsmålvakten Carl Johan Jonsson, som han mer formellt heter. Viktor Ljung. Hemmeläinen bryter. Levererar en ganska svag pass. Här kommer Görlitz istället. Omställningsmöjlighet. Boll mot Marcus Olsson. Där står ju 18-årige Bergström. Vrele till Järdler. Bergströms boll blir perfekt till Agger, som får
lite för långt ifrån sig men hinner ju upp. Vill utmana. Nikola Jäger. Raja Laxo. Ja, Josef. Igboana Nick i samarbete med Raja Laxo. Det blir riktigt bra. Och så kommer ändå en flagga där. Avvinkad offside. Kennedy Igboana Nick. 6 mål från hans fötter har det blivit i år alltså. Och med de 9 han gjorde i fjol så är det alltså 15 mål på 2 säsonger. Mycket bra facit. Kalle Jonsson hade en rätt jobbig säsong förra året. Han fick chansen i 3 matcher och släppte in 9 matcher på de 3. Men i år då är han en given etta. Och en av Halmstad BKs allra bästa spelare. Kanske helt enkelt den bästa i en i övrigt tung säsong. Inkastet då för Halmstad. Tätt på dem, tätt på dem. Det coachas friskt från Djurgårdsbänken. Persson vill ju ha en aggressiv start här nere. Stundtals har man ju sett Djurgården blixtra till i anfallsspelet. Men Halmstad känns också pigga. Matchen är just nu ganska oviss. Håll med om det. Josef. Här Jädler. Får lite mindre tid på sig. Då väljer han att bredda till Viktor Ljung. Raskaj. Så löper Görlitz på kanten. Gustafsson läser. Det är ju så faktiskt att i det här mörka Halmstad-året så har man i alla fall lyckats mäkta med och ta poäng ungefär i hälften av de här hemmamatcherna man haft i Allsvenskan i år. Dock har Halmstad bara vunnit 2 matcher på sin hemmaplan. Kommer ju gå det med skottläget. Och varför inte? Nikolaj Agger. Ganska bra tryck i skottet. Han är ju för övrigt då kusin, om jag har fått rätt uppgifter, till Daniel Agger, Liverpool-spelaren. Både Nikolaj och Daniel är fostrade i danska Brøndby. Han fick väl en jättedebut där. Var det Trelleborgs-matchen på stadion när han gjorde mål direkt, Nikolaj Agger? Viktor Ljung efter backen. Förbi samtliga väl, det ska vara inspark. Så är det. Viktor Ljung, egen Halmstad-produkt, applåderas av Jens Gustafsson. Fanns ingen där i den bortre ytan. Känner ju hela intentionen från Ljung är jättebra. Vi ser, Torrey når ju inte. Hade någon dykt upp så hade det kunnat ha en riktigt het målchans. Ytterligare då en fast situation för Halmstad i en hörna. Snart har spelat 20 minuter av första halvleken i en match som har haft sina ljuspunkter. Alltjämt mållöst. Då Halmstad tidigt här visar att man säljer sig dyrt trots att man inte har något annat än äran att spela för. Undan av Sjölund. Nyman fiskar ju åt sig den bollen. Då inkastet Djurgårdens. Har väl även Nyman också då ett danskt nyförvärv. Han gjorde väl upp mål direkt. Och positiva första matcher för danskarna.
Agger och Nyman. Nyman var det väl i Gais-matchen som han fick in en boll direkt. Den som slutade 2-2 till slut. Raskai, det är en jättebra boll. Här finns det ju yta och det är Joel Johansson som för ett tag såg ut att måtta skott. Tittade upp och såg Marcus Olsson och så blev passen för brant. Emelainen. Josef. Boll av Sjölund mot Kennedy. Peter Nyman. Ja, det är en jättebra boll. Här är Josef. Har ju skottläge. Sjölund. Sjölund vänder om och här finns Petter Gustafsson. Så Järdler. Raja Laxo. Järdler kyligt ner till Karl-Johan Jonsson. Ja, det är ganska remarkabelt, det är ganska skönt att höra. Bägge tränarna är uppe och skriker på sina spelare, alltså ger direktiv. Är väldigt aktiva nu, både Jens Gustafsson och Magnus Persson. Att Magnus Persson gör det kan man absolut förstå. Jens Gustafsson har ju som sagt inget att spela för egentligen, men han ska coacha det här laget nästa år. Och håller vi redan nu på att formsätta laget på något sätt. Raskai. Och så skottläge här. Sävarsson. Och stabilt av Padembo Touré. Inte på läktarplats här gör att det hörs än mer naturligtvis. Läktarnas direktiv, eller tränarnas direktiv ska jag säga. Publiksnitt här på 4 500 ungefär den här säsongen. Frågan är vad det är idag. Järdler mot Vrele. Här ser Sävarsson. Tittar upp och så kommer ju en löpning av Joel Johansson här. Joel Johansson mot Emil Bergström. Snett in upp bakåt till Görlitz och så är det mål. Och det är Halmstad som tar ledningen på Örjans vall. Mikael Görlitz. Och det är ju ett väldigt vackert fotbollsmål. Och avslutet är ju kliniskt av tysken. Han gör då sitt fjärde mål för säsongen. Det passar från Joel Johansson. Det är en bredsida han sätter in i bortre där. Här ser vi. Matchminut 24. 1-0 Halmstads BK. Vrele mot Marcus Olsson som får bollen på hälen. Så istället Hemmelainen. Igboana Nicke. Tabellen just nu. Samtidigt som Djurgården kommer i anfall. Sjölund. Och vilket skott av Daniel Sjölund! Och det är kvitterat! Och det är bara sjunger till i nätet i Sjölunds andra mål för säsongen. Hans 10:e poäng om vi tar hockeytermer.
Han har levererat 8 pass. Men vilken träff, och den studsar alltså ut igen ur målet, för den tar liksom i ramen där uppe i krysset. Det är riktigt, riktigt snyggt. Och vilken replik. Och då får vi nog uppdatera den där live-tabellen igen alldeles strax. Djurgården just nu klarar Allsvenskan 2012 utan kval. Daniel Sjölund, show får vi väl säga. Ja, det är så vackert. Och det är härligt när vi Allsvenskan får bjudas på vackra mål. Och man kan ju konstatera att det har faktiskt blivit allt vackrare mål i den här serien. Många av dem är av, om man får använda ordet, kontinental klass. Lundberska tar Toivio till hemmelinjen. Kommer Josef. Christer Josef. Gör som kul, får frispark av Larius. Det är ju en mycket bra fast situation Djurgården får här. Och är det halvmetern utanför straffområdet? Ja, kanske är lite till. Jag kan tänka mig att Djurgården... ibland är det så i alla fall att man inte vill ha den för nära. Man ska liksom få den här möjligheten att få den att dyka. Då lägger man till och med bak den lite. Är det möjligtvis Christer Josef själv som ska dra iväg den här? Har ju ofta bra lägen. Gör inte lika ofta mål. 3 har det blivit den här säsongen från Christer Josef. Här har möjlighet att göra sitt fjärde. Skrapar då fram en Djurgårdshörna. När bollen går via muren. Utöver kortlinjen. Bra höjd på hörnan. Peter Nyman. En lurigt inlägg som skruvar sig mot mål. Och det fanns ju flera djurgårdar, bland annat Jona Toivio. Men till slut kan Carl-Johan Jonsson pusta ut när ingen når den där bollen. Halmstads 2 vinster här på Örjansvall i år. Det är Mjällby 1-0. Och så Norrköping, IF Norrköping, som man besegrade i en match där det blev 9 mål i augusti månad. Slutar 5-4 till HBK. Det som var lite fascinerande med den matchen var att Halmstad fortfarande då hade möjligheten att klara kontraktet. De liksom kämpade till sig den när man vände underläge flera gånger om. Här har man alltså 1-1. Kan vi konstatera nu då när vi snart är 30 minuter in i första halvleken att det är ett ganska rättvist resultat. Både Djurgården och Halmstad har skapat chanser. Alltså fått utdelning varsin gång. Petter Gustafssons boll går in mot Raja Laxo. Hinner han? Ja, han gör det där. Så smart så han bara vickar över den. Mot Svigstauskas. Den rutinerade Litauen i Halmstads backlinje. Och då får Djurgården ytterligare en hörna. Löper då Peter Nyman ut för att slå den här hörnan. Bra höjd igen och nicken. Inte alls oäven. Det är Emil Bergström som är uppe och nickar. Samtidigt som Carl-Johan Jonsson sätter igång fort. Försökte hitta Görlitz. En liten chansutspark. Och
Det är lite häftigt det där när målvakter ser möjligheten att sätta igång spelet och sätta upp sina anfallare i lägen. Det är ju faktiskt en ganska bra möjlighet ibland just efter sådana här situationer när, som här, gjorde en hel del folk nere i offensivt straffområde. Djurgården som ju är ett ganska starkt hemmalag. Man har tagit poäng i 9 av sina 14 framträdanden på stadion. Och på bortaplan ända i 3 av 14. Har väl tagit poäng i om det är 5 eller 6 matcher. Så betydligt tuffare på bortaplan för Magnus Persson och Carlos Banda. Ska jag så avsluta Allsvenskan 2011 på söndag då mot Gävle hemma. Halmstad i sin tur åker till Hällevik för att möta Mjällby på Strandvallen. Sävarsson. En lyftning rejält av Bergström undan. Sjölund. Får han möjligtvis bollen på handen? Jag tror det är det som Larius ser. Då är frisparken Halmstads. Ja, vilket mål han gjorde. Vilken träff och vilken replik. Det var nog skönt att den kom snabbt efter Halmstads ledningsmål också. Skönt för Djurgårdsbänken och Djurgårdslaget. Så får Djurgårdarna med sig en frispark här. Sävarsson går lite för hårt på. Troliga Rius mest vill prata med Sävarsson i det här läget. I borta laget är det som så att avstängda Gävle-matchen vid gul kort idag. Det gäller Kasper Hemmelainen, Filip Hellqvist och Johan Oremo. Det är ju endast Kasper Hemmelainen då som är med från start idag. I Halmstad är det Joel Johansson och Raskaj som kan drabbas av samma öde. Är det Toivio som ska gå på kraft? Så blir det. Och ja, då är det så att nästan lite likt amerikansk fotboll här. Man tar några meter. Tar vi frisparken lite längre fram. Den bollen tar alltså på armen. Eller handen hos en HBK-are. Och det här läget, det känner vi ju igen från Sverige-Holland, va? Har Djurgården en Kim Källström att ta fram här. Intressant distans. Man kan ju välja att knorra den över muren. Man kan ju också gå på kraft, så att säga, under muren. Ner hårt. Är det Toivio igen? Så är det. Och Jona, Kim Källström, Toivio får vi kalla honom då. Det är inte riktigt lika vackert, men det är oerhört elegant. Hur som helst. Och då leder Djurgården 2-1. Finske landslagsbacken Jona Toivo gör sitt 6:e mål för säsongen. Och vilken fin frispark när han knorrar in 1-2. Då har Djurgården vänt underläge på Örjans Vall. Imponerande styrka man visar efter det att Halmstad hade tagit ledningen med 1-0. Och såg väldigt pigga ut. Men Djurgården har svarat starkt. Det är 5:e matchminuten alltså. Jona Toivio. 1-2. Så går Petter Gustafsson bort sig lite i kampen med Görlitz. Laxo mot Sävarsson. Josef
Sjölund får frisparken med sig. Allsvenskan är tuff och man straffas fort i den här serien. Det har Jens Gustafsson fått erfara. Sedan han tog över HBK. Joel Johansson. Johansson tar sig fram här. Toivio. Och det är ju en väldigt märklig situation, men Padden Boturej står ju rätt. Marcus Olsson oerhört nära att utjämna. Titta här på Joel Johansson. Det känns lite där som att Djurgårdsförsvaret inte riktigt är på tårna. Och Joel Johansson får löpa upp. Och det är jättenära att det blir en utjämning. Brele. Här är Jädler. Hemmelainen. Sjölund. Så breddas det ut mot Petter Gustafsson. Och med sig Rajel Axel på kanten. En boll upp mot Hemmelainen. Bergström till Jädler. Blev det. Joel Johansson. Här Viktor Ljung. Islänningen Sävarsson. En yttervrist som blir ganska bra här ner till Görlitz. Så rejält undan av Toivio. Olsson och Jädler i samarbete. För Gustafsson och Svegstauskas se upp. HBKs mittbackspar, för här kommer. Det är med ganska hög fart och bra alternativ, men stannades ju upp på vägen. Bra försvarsarbete av Halmstad. Möjligt att Agger skulle ha tjänat på att släppa bollen lite tidigare där. Sjölund, en boll mot Hemmelainen. Raskaj tittar upp. Här Görlitz mot Petter Gustafsson. Vrele som lyfter in. Där är Padden Boturej. Och
kan lugnt sätta igång bollen i spel till Josef. Ja, det är 4 minuter kvar av ordinarie tid här. Djurgården alltså vänt 0-1 underläge till 2-1 ledning. För nytillkomna tittare då kan meddela att Görlitz alltså gav Halmstad ledningen i 24 minuter. Sjölund kvitterar strax efter till 1-1. Och sen i 35:e Jonas Toivio med en mäktig frispark. Det var ju faktiskt den andra frisparken han drog på kort tid, för om ni minns så var ju den första då i muren så att den tog på handen och så flyttar man fram den lite och då gick han inte på den kraften han drog på den första, utan då var det mer känsla och lyfte in den. Vad kan man säga, en halv Kim Källströmmare eller något sånt där dök in i bortre. Kalle Jonsson chanslös i HBK-målet. Vrele. Det är ju så faktiskt att Jens Gustafsson då har, sen han tog över, tappat alla de här spanjorerna. Man kan ju lugnt säga att han, det är laget som Halmstad förberedde sig för Allsvenskan 2011. Många av de spelarna fick ju aldrig Jens Gustafsson jobba med. Fick ju ta över ett lag som hade tappat massor av rutin. Och som sagt, det är det yngsta HBK-laget sedan 1994 som uppträtt senaste 6 månaderna. Så ett svårt uppdrag för Jens Gustafsson visade sig också vara omöjligt. Även om man stundtals har lyft sitt spel. Han har ju en vision om just att bygga laget kring unga produkter från bygden, från trakten. Där ingår ju ett antal spelare. Till exempel då Kalle Jonsson och målvakten, Victor Ljung och Kristoffer Tudell. Och så idag då den här killen som får chansen från start, Joakim Vrele. Bra nick skarp av Agger mot Igboana Nicke. Vi får samtidigt information nere från fjärdedomaren att vi inte har något tillägg. Så vi spelar alltså bara i knappa 1,5 minut till. Innan vi ska ta halvtidskaffe här på Örjans vall. Kylan börjar ju sänka sig. Börjar sjunka in här. Det har varit ganska fint väder idag. Stundtals med sol. Man känner att hösten är här. Jakob Orlov, målskytt. Svenska mästaren alltså ligger under på Strömvallen. Just Gävle IF alltså som Jens Gustafsson framhöll som årets utropstecken vad gäller lag i Allsvenskan. Tränarna har fått svara på det här. Då sa Jens Gustafsson att det var Gävle som han tyckte hade gjort det bäst med tanke på resurser. Igboana Nicke, försök till en cykelspark. Allt är härligt att se när man försöker. Man har ju så mycket teknik och balans i sin kropp. Titta här. Även om då träffen går långt utanför så är det ju ett läckert nummer av nigerianen. Och då skall Larios blåsa av just nu. Det gör han då. Larios blåser i sin pipa, förkunnar alltså att första halvlek är till sin ända och det har blivit 3 mål. Här var han som inledde målskyttet, Mikael Görlitz. Sen har alltså Djurgården vänt på steken via pytsar från Daniel Sjölund och Jonas Toivio. Statistik då som ligger här, ni ser bollinnehavet, det är liten fördel Djurgården. Läge nere på Swedbank stadion alltså. Och det är ju som så, vinner Djurgården ikväll och helt enkelt gör samma resultat som Syrianska gör, ja, då är ju deras försprång ointagligt. Då är man allsvenska även 2012.
Man kan väl konstatera att fotbollen så här på höstarna är lite, det är lite hafsigt och det är lite hit och dit. Det har varit en del felpassningar och allting, men det är inget fel på den här viljan som lagen har visat upp. Och för Halmstads del måste man ju ge en fjäder i hatten för att de kämpar så väl med Anel Raskaj och kompani. Djurgården då, ja, det är moraliskt väldigt starkt att kunna vända 0-1 och komma tillbaks så som man har gjort. Och har alltså nu slagläge då när vi strax ska dra igång den andra halvleken. Vi hoppas kunna få lite tränarsnack också, även om vi är ganska nära nu som ni ser, och dra igång den andra halvleken. Vi talar med Magnus Persson. Magnus, vad har du sagt till dina grabbar här i halvtid? Ja, jag har mest skrikit. Varför då? Ni leder 2-1. Ja, det är ju två klassmål såklart. Det... Men det är spelet du pratar om? Ja, det är spelet. Alltså, det här är, blir ju en svängig match för att Halmstad fuskar en hel del i sina omställningar och blir ganska långa. Och det gör det lite svårt när vi inte då har kvaliteten till att avsluta anfallen eller bedömer att vi ska nu hålla i bollen. Då blir det lite för mycket svängig fotboll för min del. Så därför har vi pratat om att vi måste vara bättre på i vårt passningsspel, hålla i bollen och sen så välja rätt tillfälle för att avsluta anfallet. Och det andra är ju såklart liksom attityden. Vi är 45 minuter för att säkra ett kontrakt och då är det inte bara jag som ska höra från sidan utan det är fler spelare. Lycka till med det, Magnus. Jag tror vi drar igång den andra halvleken nu. Så är det. Karius ska blåsa i sin pipa. Magnus Persson är också på plats från tränarposition. Efter intervjun alltså där han pratar om ett bättre passningsspel och välja lägena att gå upp då noggrannare. Det var ganska bra sammanfattat den korrigeringen samtidigt, eller som Djurgården behöver göra då, men samtidigt vilka mål man gör. Stundtals riktigt fina anfall. Det gäller ju verkligen att köra ända in i kaklet som man säger, att fortsätta. För Halmstad har ju långt ifrån gett upp det här. Dessutom kan vi meddela att direkt då när Magnus Persson kommer in efter på planen sidan av planen efter intervjun så säger han till Mattias Jonsson att håll dig igång, håll dig varm. Ska Mattias Jonsson då månne komma in här? Gör alltså sin sista vecka som fotbollsspelare, Mattias Jonsson. Sin sista allsvenska bortamatch som fotbollsspelare. Och så ska han då tackas av på söndag i Stockholm. Inga förändringar i Djurgårdslaget då. Under halvtidsvilan och inte heller vad jag kan se här i Halmstad. Där är han. Mannen, myten, legenden. Ja, det är en, när man ser Mattias Jonsson så tänker man direkt på en hel del situationer inom svensk fotboll. Jag kan ju återkomma till det. Ja, varför inte det där 2-2-målet mot Danmark i den där matchen som gav Sverige och Danmark slutspel i EM och Italien nu. Det var en väldigt speciell match. Jonssons mål blev ju helt avgörande för svensk räkning och faktiskt också för italiensk räkning. Sen har Jonsson SM-guld med både Djurgården då, samma år han kom, 05, och Helsingborg 99. Både mot Kennedy Igboananike. Det är bra, stabilt försvarsspel av Marcus Gustafsson. Viktor Ljung på kanten. Joel Johansson finns ju där. Uppfattades av Toivio. Kan meddela att Djurgården kommer göra ett byte. Det är inte Mattias Jonsson här, utan det som kommer hända nu är att Filip Hellqvist kommer komma in på banan. Redo att hoppa in. Och
Vad vi är för kommer man byta ut då Christer Josef. Och ni ser just Josef i bild här. Han har ont och det verkar vara någonstans i ryggslutet. Christer Josef. Marcus Olsson. Jag tror att det är en del djurgårdare som vill att Halmstad ska slå undan bollen. Då får Djurgården möjligheten att göra det. Då nyper Toivio iväg den direkt så att man kan göra det här bytet. Innan så Filip Hellqvist. 20-årige egna Djurgårdsprodukten Filip Hellqvist. Och ut då med Christer Josef. Som bara skakar på huvudet här. Kan inte spela vidare. Det är den situationen där smärtan accentuerar för Josef. Hur som helst då alltså, det är Filip Hellqvist som får förtroendet här. Tars, det där inkastet lite för långt fram tycker Lärjeus. Och Halmstad får backa bak det lite. Sävarsson, Järdler. Vrelen, ganska svår boll som Marcus Olsson balanserar vackert. Hemmeläinen, Boananiki, Rajalaxo. Viktor Ljung via Kennedy Igbananikis fot och då är det en spark för Kalle Jonsson. Ja, det är ett ungt tränarpar, Magnus Persson och Carlos Banda. Persson 35 år, Banda 32. Dansken Nyman då med frisparken. Johansson. Ganska många Halmstad-spelare med i det här anfallet. Stannas upp ju något. Och så får inte Viktor Ljung kontroll över bollen. En minut spelade Viktor Ljung i förra årets allsvenska. I år då ordinarie. Och framförallt sen Jens Gustafsson kom in har många av de här unga killarna fått mycket, mycket förtroende. Där går Josef. Han ser ju inte allt för fitt ut om man säger. Behöver få lite värme på ryggen säkert och ta som hand. Väl nednickat av Sveik Stauskas till Brele som lyfter mot Görlitz. Fin intention av Sveik Stauskas, Brele och Görlitz. Absolut inte gjort bort sig den här unge killen Joakim Brele som också fick chansen från start idag av Jens Gustafsson. Frispark Halmstad. Halmstad.
Fortsätt spela, fördel av boll tycker Larius. Görlitz. Olsson försöker klacka vidare, Petter Gustafsson emellan. Får dessutom med sig inkastet. Johan har egentligen inte skapat någonting här i andra halvlek. Vi ser vad som händer här. Hellqvist. Nyman. Ja, det är en smart slagen boll mot Igbana Nicke. Som hittar Hellqvist. Som ett tur och skickligt får med sig bollen. Och så faller Igbana Nicke, men så kommer ju han istället att bli varnad för filmning. Femte varningen för Igbana Nicke. Hans status alltså inte hotad då till Gävle matchen på grund av den varningen. Men Avrele visar ju tydligt, och ni ser det på bilden också, onödigt av Kennedy Igbana Nicke, även om han då han sökte möjligtvis en straff, och det är ju inte fel, men han överdrev kanske rörelsen något mycket där. Och det såg alltså Larius och varnade honom. Viktor Ljung på frammarsch. Raja Laxo emellan. Sävarsson. Här kommer ett pling som säkert roar många djurgårdare. Det är alltså 1-0 Malmö FF. Agon Mehmeti, han som avgjorde matchen mot BK Häcken i torsdags, gör alltså mål igen. Och ser just nu till att Djurgården har en mycket god position för att klara av allsvenska kontraktet för 2012 redan ikväll. 2-1 ledning alltså här för stockholmarna, och samtidigt då syrianska i 0-1 underläge. Man kan ju också tänka sig att Trelleborg jublar över Malmös mål. Har ju då en teoretisk möjlighet i sista omgången. Och så fick ni det på pränt också, läget i allsvenska bottenstriden. Sjölund. Så av Raja Laxo vidare ut på kanten, Petter Gustafsson. Sjölund. Det är ett bra inlägg bort mot Filip Hellqvist som nickar mot Igbana Nicke möjligtvis. Men emellan då Marcus Gustafsson. Kom ju till Halmstad från BK Forward, Örebro trakten alltså, inför säsongen 2008. Och Christian Järdler till vänster i bild där. Ja, han är fostrad i Ängelholms FF. Kan ju faktiskt bli så då att antingen får han möta dem nästa år, eller så byter helt enkelt hans moderklubb och hans nuvarande klubbserie. Ängelholm kan ju gå upp till allsvenskan. Även om deras resultat har varit lite upp och ner på sistone, så har de ju möjlighet. Och här är det Djurgården som får möjligheten. Kennedy Igbana Nicke nickar, men Kalle Jonsson får inga större problem med den bollen. Och titta här. Det gäller det att Padenbo Turei är långt ut, och det är han. Här kom Marcus Olsson, och han är snabb. Och får rinna igenom. Jag tänkte på den situationen lite när Kennedy Igbana Nicke blir varnad där. Samtidigt då visar ju Vrele tecken mot domaren att det ska vara kort för filmning. Jag för mig att det finns någon liga som samtidigt då faktiskt varnar spelare som gör den rörelsen. Kanske man också ska tänka på. Jag vet inte hur reglerna är riktigt i allsvenskan för det.
Samtidigt som Sävarsson får skottet. Och det är god möjlighet för Halmstad. Och Padembo Touré, mycket stabil. Eftersom den ändrar riktning något på bollen där, så blir det alltid lite lurigt. Och det är stabilt av Touré, målvakten alltså som har 10 nollor i år. Det är samma antal som Hansson, Turina och Hugosson. Det är i sig ett bra facit. Har ju ett antal ojämna, ganska ojämna säsonger bakom sig Padembo Touré, men kan ju dock vara helt briljant när i slag. Och man ska säga också att förra säsongen var stabilare än på mycket, mycket länge. Så han kommer vara saknad i Djurgården, säkert, när han då gör sin sista match för föreningen på söndag. Hemmelainen till Nyman. Nu är då in det andra halvlekens 15:e minut. Och Djurgården börjar allt mer äta sig in i halvleken. Öppnar ganska defensivt här. Men nu lär det bli lite åka av. Vi ser vem som är på väg in. Mattias Jonsson. 59 A-landskamper. 9 mål på dessa. Var med i 2 VM och 1 EM. Mattias Jonsson, dansk mästare 2002 med Brøndby. Svensk mästare 99 Helsingborg och 05 Djurgården. Och för alla unga djurgårdare är det ju säkert honom man förknippar med det här kvalmålet mot Assyriska. Han var ju den stora skillnaden när man vann där 2009. Mattias Jonsson alltså, entré på Örjansvall. Det blev väl även ett cupguld med Djurgården 2005. Kan meddela att Baffo har fått rött kort i Helsingborg och Daniel Theorin har tagit tillvara på straffen. Och då är det 2-0 för Gävle. Raja Laxo, boll mot Igbona Nicke. Vi ser bollinnehavet, det är ganska konstant med som det var i under första halvlek. Visst övertag borta laget. Sävarsson. Ja, det är ganska fräck pass, men Görlitz har inte riktigt tillräckligt mycket fart för att komma först på den. Här Jonsson då, första kontakten. Hellqvist, de kun, fortsätter spela på boll, tycker Larius. Här kommer Raskaj. En boll mot Joel Johansson. Det är inte offside, Olsson. Sävarsson tittar upp. Boll mot väl Järdler, det blir Vrele och Hemmelainen, men han behöver inte skicka iväg bollen, det är frispark i Djurgården. Inget byte då ännu i matchen för Halmstads BK, men Djurgården har alltså använt redan nu då 2 stycken byten av de 3. Jag tror att det här Jonsson-bytet var ganska planerat, men att Josef gick ut då tidigt, det var nog inte riktigt planerat naturligtvis. Såg inte bra ut för Josef som hade ont i ryggen. Peter Nyman, Hemmelainen.
också. En boll upp mot Filip Hellqvist. Det är alltså han som ersatte just Josef. Sky. Sävarsson kommer rejält in i situationen och vinner boll. Marcus Olsson löper Gärdle med en av många offensiva rider från Ingelholms killen Christian Gärdler. Att titta på Peter Nyman som accelererar och så görs han ner av just Gärdler och då har vi ett kort att vänta på Christian Gärdler. Men hans status är heller inte hotad av det gula kortet till Mjällby-matchen. Men titta på Peter Nyman, vilken tempoväxling och så bara sticker han. Och där krokas han i dessutom. Halmstad gör här då ett byte och då gör man sitt första byte. Det kommer alltså i matchen 65 minut och då är det Joakim Vrele som får lämna här och in då med Marcus Antonsson. Nummer 11, Marcus Antonsson, en ung kille, 20 år. Fostrad i Unnaryd. Har ju hållit till mest i då U21-verksamheten i Halmstad. Som för övrigt mår väldigt bra just nu. Halmstad BKs U21-lag är i kvartsfinal i SM. Och det är två seniorlag här som har duktiga U21-lag. Djurgårdens lag är också i kvartsfinal. Att vara bland de åtta bästa då i Sverige är givetvis ett väldigt gott betyg för talangverksamheten. Både Halmstad och Djurgården alltså. Djurgården tar emot Trelleborg i kvartsfinalen och Halmstad ska upp och möta Gais. Försöker Hellqvist tunnla bollen så Jonsson kunde få den. Inkastet Djurgårdens. Antonsson. Boll mot Olsson. Görlitz. Och här. Raskaj med skottet. Och ja, det går någonstans via en djurgårdare. Är det möjligtvis så att Touré till och med på den? Här får vi veta bättre. Undrar, i så fall stryker en Djurgårdsspelare på vägen för som tror jag ändå släpper den, men ja, hörna är dumt och fast situation för hemmalaget. Och Joel Johansson i bild precis framför Padembo Touré. Christian Gärdler då med vänsterfoten och kommer hörnan förmodligen skruvas inåt i banan. Skottet av Sävarsson. Bra. Mycket bra bit över. Frågan är vilka de två resterande bytena är som Jens Gustafsson kommer göra. Det finns ju mycket ung kraft på bänken. Till exempel då Kristoffer Tudell. Kuitin Bala. För att nämna några. Filip Hellqvist. Ja, där är Mattias Jonsson och där är också Marcus Gustafsson. Och så offrar sig Jonsson och fördröjer Halmstads uppspel något då när det blir en spark för Kalle Jonsson.
37 år har den gode Jonsson hunnit blivit. Kommer sig till Djurgården. Senast då från Norwich City faktiskt ju. Så långt bak som 2005. Det är ju lite av Mr. Djurgården just nu av de som är i laget. En spark då för Touré. Matchens första målskytt i bild. Mikael Görlitz. Fostrad nere i München. Fick ju en kanonstart när han kom till Halmstad då. Mikael Görlitz, och det fanns ju förväntningar innan, och på något sätt så blev ju lades i ribban riktigt högt. Han låg bakom, vad var det, 12 mål på 13 matcher när han kom hit 2008. Sen har han haft det betydligt tuffare och inte levt upp till förväntningarna. Han visar ju många gånger att han har mycket boll i sig. Gärder då inkastet. Bryter ju omedelbart här. Jonsson till Hemmelainen. Toivio. Hellqvist. Hemmelainen. Nyman till Jonsson och ja, varför inte Mattias Jonsson. Ganska fin träff han får där Jonsson, och den ser den bände sig lite för mycket mot vänster då. En av Gustafssons gunstlingar ska in, Kristoffer Tydell. Sävarsson som kommer lämna. Tydell då född 93. 18 år har han hunnit fylla. Och då visar man där borta att man vill göra det här bytet. Då ska den här ljusskylten upp väl. Hur som helst frispark för Djurgården, det väntar vi också på. Men här kommer då bytet ut med islänningen Sävarsson, alltså Jonas Sävarsson. Tackas av och inlåg Kristoffer Tydell. Lär ha just speluppfattningen och passningsspelet som sin styrka. Nyman. Han krutar på. Lite höger då om Carl-Johan Jonssons målbud. Nymans kontrakt för övrigt sträcker ju säsongen ut och 2 år till, alltså 2,5 år. När han skrev då det här kontraktet 8 juli. Kommer alltså närmast från Esbjerg i danska ligan. Ren på nytt, dansken Nyman. Hemmelainen. Finlands samarbete, Toivio Hemmelainen, och så försökte att vidare upp. Är det lyckat den gången? Här kommer Viktor Ljung. Handboll mot Kennedy. Igbona och Nicke. Hellqvist löper. Det blir lite för trångt.
Maria Laxo försökte ta sig igenom. Jonsson. Sjölund tittar upp. Bollen kan ju ta vägen lite var som helst när Sjölund har den i den positionen. Har ju väldigt fin precision och kan hitta spelare på de här svåra ställen. Ett inkast för Halmstad samtidigt som vad blåser lär ge oss för här. Jag vet inte om det var att korrigera inkastet eller att Ljung var lite skadad. Jag förstod inte riktigt avblåsningen. Frågan är hur mycket Magnus Persson vet om resultatet nere i Malmö. Oavsett så är det ju den här matchen han fokuserar på. Och Djurgården kan ju som sagt skaffa sig ett bra läge via tre poäng här ikväll att ta en hel del placeringar då när allting ska sammanfattas på söndag. Jonsson. Kennedy bara nicken mot Hellqvist. Järdler är kall. Spelar Tudell som hittar Olsson. Det är Sjölund då som bara vänder om, hittar Hemmelainen. 75 minuter passerat. Allt jämt och 2-1. Det står sig, det resultatet som vi hade i halvtid. Det känns som Djurgården vill och dessutom kontrollerar den här matchen bra just nu. Toivio. Får Halmstad en frispark emot sig i den situationen. Victor Ljung håller i Igboana Nicke lite för hårt. Det är lite för tydligt ska jag väl säga. Kalle Jonsson ställer upp en tvåmannamur där borta. Korrigerar dessa herrar och så är det dags då för frisparken. Ja, det är en fin smekning som Jonsson är nära att hinna först på, men Kalle Jonsson är ute väl. Han har ju stått 5 raka U21-landslagsmatcher nu, Kalle Jonsson. Stod ju bägge de här EM-kval U21-matcherna ju mot Slovenien och Finland var det väl. Och som sagt utsedd till Allsvenskans näst bästa målvakt i en Kanal Plus-undersökning. Samtidigt så ser det lite illa ut för Raja Laxo. Här får vi bilder på detta. Nu ser han ju helt oprovocerad. Skadan kommer helt oprovocerat. Någonting händer när han löper där. Vi får återkomma och se hur läget är med Raja Laxo. Djurgården har ju ett byte kvar att göra. Möjligt att det kommer nu då. Som ni ser där i bortre bildkant så löper ju Raja Laxo lite lätt längs linjen. Samtidigt Anel Raskaj för Halmstad. Görlitz. Man hör nu att från bänken där är tydlig överdirektiv. Linda foten. Och då är det illa tyvärr för Raja Laxo. Det kommer bli byte. Frågan är om den här skadan har någonting att göra då med den här skadan han ådrog sig i Malmö. Där han blev skadad alltså.
Det kommer bli Joel Riddes som kommer in då istället för Ajaxson. Riddes ju som ju värvades som vänsterback, men kan ju figurera på flera positioner. Sjölund. Melainen. Matchens 80:e minut. Och matchtempot har ju sjunkit betydligt. Ingen jätteunderhållning på Örjans Vall just nu, men samtidigt kan man på något sätt fortfarande njuta av alla de här vackra målen som har kommit i matchen. Görlitz. Järdler. Suraskaj. Så blir det ännu en gång. Ingen adress på passningen, men en hel del felpassar i matchen, så har det varit. Det är en match som har emellanåt blåblixtrat till och givit underhållning. Här kommer Petter Gustafsson. Som har tagit sig hit i den här ganska kalla Hallandskvällen. 1874 personer alltså. Samtidigt då som Rajalaxo, ja, han har ju gått av för en ganska bra stund sedan nu. Men alltså nu kommer då Joel Riddes in uppvärmd och ersätter Rajalaxo. Som förmodligen har fått en känning av skadan som han drog upp i Malmö. Och titta, Göteborgsderbyt. Guys, på gång och ta en seger där alltså. Erik Johansson 1-0 hemma mot IFK Göteborg. Det handlade väl egentligen om kampen att undvika att bli sämst i stan. De allsvenska lagen då, ska man ju säga. Och just nu då ser det ut som att Gais lyckas med det. Häcken lär väl klara av att bli just bäst i stan i Göteborg då den här säsongen. Fast situation här för Djurgården. Närmare gubbar, närmare! Emil Bergström bland annat finns ju i straffområdet. 33an mittbacken i Djurgården som är där och nära att komma till. Skottet Sjölund. Undan Joel Johansson. Nyman ganska aggressiv där i sin checking, för att använda en hockeyterm. Djurgården behåller bollen här. Ytterligare ett inkast då. Petter Gustafsson här. Sjölund. Och så det är ett skott som går via Halmstad spelare då ut till ytterligare en Djurgårdshörna. Filip Hellqvist. Sjölund med framspelningen. Hellqvist vänder om. Väldigt konstig bana på den bollen. Får se en märklig spin av touchen via Halmstad spelaren där då. Fyra mål den här säsongen av Filip Hellqvist. Skön bollkontroll den här killen och fått allt mer muskler. 20-årig egen Djurgårdsprodukt alltså. Sjölund med hörnan. En kort variant då här, Nyman.
Sjölund som... Han satsar nog på skott där. Han var inte i närheten av den träffen han fick när han drog in den här kvitteringen då i första halvlekens 26:e minut. Precis brytning av Tydell. Och så gör han faktiskt en tunnel på Hemmelainen. Kommer inte förbi Bergström. Toivio vidare. Går mot inbytte Riddes. Och Bananike får sig en törn. Snabbt tagen frispark. Ja, titta. Mattias Jonsson. Gammal i älst. Djurgården leder 3-1. Målskytt Mattias Jonsson i hans sista allsvenska bortamatch. I hans sista vecka som fotbollsspelare gör han 3-1 här på Örjans Vall. Och det är ju hur kyligt som helst. Och det uppstår då en situation där Djurgården tar frisparken väldigt fort, påpassligt. Det är Jonssons andra mål den här säsongen. Och man kan väl också konstatera då, mannen som avgjorde kvalet mot Assyriska 09 ser nu definitivt till att Djurgården spelar allsvenskt även 2012. Många viktiga Djurgårdsmål ikväll naturligtvis, men 3-1 här med mindre än fem ordinarie kvar att spela är verkligen som en spik i kistan. Joel Johansson. Ja, det är ett bra inlägg. Vaket av Nyman som nästan yxsparkar iväg den här bollen. Kommer en väldigt slags karateposition i luften. Frispark Djurgården. Läget kommer ju för Halmstad. Men det är knappt styrfart på den bollen. Men Ljung återtar boll. Ett
3 minuter stopptid. Får vi reda på att det är. Då har vi ungefär 4,5 minut kvar då av den här tillställningen. 2 mål upp för bortalaget Djurgården som alltså har vänt ett 1-0 underläge på Örjans Vall till ledning 3-1. Naturligtvis ingen större brådska att anfalla här. Vill ju få tiden att gå och spela kontrollerat. Hemmelén, Sjölund. Sjölund med en boll mot Jonsson. En ganska slarvig pass och läget för Kennedy. Bara en nicke, men det där. Det är en riktig satellit med den här bollen högt, högt över. Och åkte vi ända ner till ån här bakom Örjans Vall. Här har vi då målen ikväll. Det är Görlitz i 24 minuten och det var 1-0 Halmstad. Det är Sjölund 2 minuter efter. Vackert 1-1. Och även matchens tredje mål av Vackert Toivio. Och så Jonssons var ju kyligt. Kan man konstatera när Mattias Jonsson kom fri med Carl-Johan Jonsson och bara chippade retfullt enkelt in 1-3 i matchens slutskede. Tre minuter alltså till från det nu att vi har spelat 90. Jonsson till Hellqvist som ligger onside. Ja, tar sin tid där nere. Sekunderna tickar på. Joel Johansson. Sen smäller den här kampen här. Matchens slutskede. Och Jolar Geus. Ja, han... Han tar sig ett snack med Mattias Jonsson. Här är just den för detta militären ju, majoren från trängregementet i Skövde är det väl. De har dömt 5 straffar den här säsongen och visat faktiskt röda kortet flest av samtliga tror jag. 7 gånger. Dock är det lägsta varningssnittet av många av de här domarna som har dömt så här många matcher. Endast 2,6. Gula per match från Mikael Arieus sida. Det är lite antingen eller där. Har vi haft en bra nivå på den här matchen, Arieus. Han har varit ganska snäll får vi konstatera. Kommer Joel Johansson. Vad som kan vara Halmstads sista anfall i matchen, Marcus Olsson. Och undan Emil Bergström. Ja, fortsätt spela bara. Larius tittar ju faktiskt ut mot sin assisterande. Får inga direktiv där. Och sig själv då ingen anledning att låsa av. Så Djurgården fortsätter ju bara här. Till en hel del röster i hemmapublikens missnöje. Raskaj. Joel Johansson. Försök. Och till slut då bollen ner till Pardembo Torrey. 1,98 långe Pardembo Torrey. Kan skicka iväg bollen här i den halländska kvällen. Kan du konstatera att hans Djurgårdens IF har säkrat allsvenskt kontrakt 2012 via 3-1 seger här på Örjans Vall.
naturligtvis framförallt lättare spelare som känner att de har mission completed, om man säger, har gjort det som förväntades, vilket inte alltid i sig är det lättaste. Och Mattias Jonsson då, målskytt, som definitivt avgör den här matchen via sitt 3-1 mål då i slutet av andra halvlek. Det är bland de 1874, ska jag säga, är det ju just nu ganska moloket, de som går hem här, förutom då tillresta Djurgårdsfans som håller igång det hela ganska väl här nere. Ni ser då bollinnehavet, det landar ungefär på samma, lite mer då i andra halvlek jämfört med första, men det är en viss övertag för Djurgården alltså. Och skotten på mål, ni ser 4-6, för statistiken 3-6. Bortalaget hade lite mer av matchen idag, även om då Halmstad stod upp bra och gjorde en förhållandevis stark match med tanke på att man inte hade så mycket att spela för. Och det i sin tur är ju en styrka av Djurgården då, att lyckas, särskilt då som man ligger under, att vända matchen och vinna då med ganska klara till slut 3-1. Och här tackar då spelarna av sina fans. Jag kan tänka mig att kärleken är precis ömsesidig. Härliga Djurgården skanderar tillresta supporters. Och stundtals var Djurgårdens IF riktigt härliga ikväll. Det var snygga mål och här har vi höjdpunkterna från matchen. Det var HBK som öppnade matchen riktigt, riktigt pikt. Joel Johanssons fina pass inåt till Mikael Görlitz, tysken som gör sitt fjärde mål för säsongen. Och det var 1-0 efter 24 minuter. Och då stod matchen och vägde. Bägge lagen hade haft ungefär lika mycket. Men Djurgården skulle då replikera. Två minuter senare, Daniel Sjölund med vad som kan vara hans finaste träff i år i alla fall. Riktigt mäktigt skott och det var kvitterat två minuter senare. Sen Jonas Toivio. Kim Källström position. Det är inte riktigt lika vackert som Kim Källströms frisparksmål mot Holland, men det är inte långt ifrån. Andra halvleken. Halmstad gjorde sina försök. Kom upp. Padembo Turei fick vara med. Vara på sin vakt emellanåt. Tills 85 minuten när Mattias Jonsson får det här läget. Jonsson som gör sin sista allsvenska bortamatch någonsin. Gör så här då med 5 minuter kvar. 3-1. Hur kallt som helst chippar han då in 3-1 bakom en utrusande Carl-Johan Jonsson. Och Mattias Jonsson, du får avgöra matchen med ditt 3-1-mål. Känslorna så här direkt efter slutsignal? Nej, det är jätteskönt såklart. Vi har haft några matcher på oss och fixa det här. Och så klarar vi av det idag. Det känns otroligt jätteskönt att få en lugn och skön hemresa och se fram emot avslutande matchen här jävla hemma på om en vecka. Det är inte helt lätt kan jag tänka mig att just spela de här matcherna där man möter ett lag som inte så att säga, har mer än äran att just spela för. Nej, jag tycker Halmstad, de bjuder upp bra idag, så det är all heder till dem och förstår också att det är en jobbig situation för dem såklart. Då. Men de kan spela avslappnat och vändningen i matchen blir väl, tror jag, att Sjölunds 1-1 direkt efter deras kvittering, tror jag. Annars kunde vi hamna en jobbig sits, tror jag. Du har gjort många viktiga mål för ditt.